Ja. Jag läser de här småstorysarna här. Var ska du gå? Jag ska gå till Rumperå och köpa tråd. Vill du följa med så blir vi ju två. Två. Säger de i Västergötland. I Hundröva rå. Till Hundröva rå. Kommer du med så blir vi två. Var ska du gå? Jag ska gå till Lasse Grå och köpa nål och tråd. Vill du följa med ska du få. Jag ska rida och du ska gå. Till Mallaflå. Vart ska du gå? Till Mallaflå och köpa tråd. Vill du följa med så valv vi två, två. Till Rom. Var ska du gå? Till Roms och Simeon. Jag går, du har god gång. Jag betalar skjutsen. Sker du gå nu? Jag betalar skjutsen, ja det, jä då. Jag betalar skjutsen, jä då. Jag betalar skjutsen. Ska du gå nu? Vad går du efter? Efter näsa. Ditt näsan pekar. Vad ska vi göra? Åka katter och köra. Göra och köra. Åka katter och köra. Ta två katter och köra. Vi ska spänna för ett par katter och köra. Ta katten i rumpan och köre. Ta ett par katter och köra, hålla i rumpan och dra så blir det en lång rad. Hålla i rumpan och styra tills klockan blir fyra. Ta ett par katter och stirra tills klockan blir fyra. De är så knasiga. Ja, verkligen. Man förstår, det är så här, lite illvilja i alltihopa på något vis. Tjuven, det var en gång en gubbe och en gumma som hade en son vid namn Ivan. De försörjde honom tills han blev stor. Och då sa de till honom: Hittills är det vi som försörjt dig, käre son, så nu får du försörja oss till vi dör. Ivan svarade dem: När ni nu försörjt mig tills jag blivit stor så får ni nog gå och fortsätta försörja mig tills mina mustascher vuxit ut. Och de försörjde honom tills mustascherna vuxit ut. Och sedan sa han: Nu käre son har vi försörjt dig till dina mustascher vuxit ut, så nu får du försörja oss tills vi dör. Även käre far och mor, käre far och du kära mor, svarade sonen. När ni nu försörjt mig till mustascherna vuxit ut så får ni nog fortsätta och försörja mig tills skägget vuxit ut. Tack. Ja, vad ska de göra? De gamla försörjde honom till skägget växte ut. Sedan sa de, nu käre son, har vi försörjt dig tills ditt skägg vuxit ut, så nu får du försörja oss tills vi dör. Men om ni nu försörjt mig tills mitt skägg vuxit ut, så får ni nu fortsätta försörja mig tills jag blivit gammal. Men då härdade gubben inte längre ut, utan gick för att ödmjukt be godsherren om hjälp. Godsherren kallade till sig Ivan. Vad menar du, snyltare? Din snyltare, försörjer du inte din far och din mor? Hur skulle jag bära mig åt? Tänker ni befalla mig att stjäla? Att arbeta har jag aldrig fått lära mig. Och nu är det redan för sent. Jaha, som du vet så anser jag det din plikt att försörja din far och din mor, även om du blir tjuv, sa godsherren till honom. Akta dig så du inte får klagomål på dig. Just då kom man och meddelade att bastun var uppvärmd och godsherren gick för att bada. Och så led det så småningom mot kvällen. Godsherren hade badat färdigt, återvände till sitt rum och frågade: Hallå, är det någon här? Ta fram mina tofflor. Just då dök Ivan upp, drog av honom stövlarna och gav honom tofflor. Men stövlarna stoppade han genast under armen och tog med sig hem. Se hit gubben, sa han till far. Ta av dig dina bastskor och sätt på dig dessa fina herremansstövlar. På morgonen märkte godsherren att hans stövlar var borta. Han skickade efter Ivan. Vet du vem som har tagit mina stövlar?
Vad jag vet och inte vet, vad jag känner till och inte känner till, det är min sak. Åh du, din skurk och bedragare. Ska låta som en 40-talsfilm det här. Hur vågade du att stjäla dem? Det är den där prästen som dömer i kommunen. Hur vågade du stjäla dem? Och vem var det som sa åt mig att stjäla henne? Det är din plikt att försörja din far och din mor även om du blir tjuv. Jag vill inte bryta mot din härskapliga befallning. Om det är så, sa godsären, så befaller jag dig nu. Stjäl min svarta oxe från plogen. Lyckas du stjäla den så ska jag ge dig 100 rubel. Lyckas du inte ska jag ge dig 100 piskrapp. Din lymmel. Uppfattat, svarade Ivan. Och genast skyddade han sig till sin by, till byn och stal en tupp någonstans. Plockade fjädrarna av den och begav sig fort han kunde till åken. Han kröp fram till den yttersta plogfåran, lyfte upp en klump lera, la tuppen under den och gömde sig själv bakom en buske. Vad ska han nu hitta på? Han började plöja en ny fåra. Han har ju tagit arbete här. Kan stötte mot lerklumpen och vräkte den åt sidan. Den plockade tuppen, hoppade fram och satt iväg över tuvor och fåror för allt vad tygen höll. Han plockade ju fjädrarna av den. Ja, men den var levande då. Och lagt den i Vad var det för något märkvärdigt som vi grävde upp i jorden, skrek plöjarna och rusade iväg efter tuppen. Ivan såg att de satt iväg som besatta. Kastade sig genast över plogen, högg svansen av den ena oxen och körde in den i munnen på den andra. Medan den tredje spände han ifrån och tog med sig hem. Plöjarna jagade iväg efter tuppen för allt vad de var värda, men när de inte lyckades hinna fatten vände de tillbaka och den svarta oxen var borta och den brokiga saknade svans. Har ni sett, bröder, medan vi jagade efter den där märkvärdiga åt den ena oxen upp den andra och den svarta åt han upp helt och hållet, den brokiga bet han av svansen på. Det gick till godsherren med sänkta huvuden. Ha förbarmade lilla far. Men den ena oxen åt upp den andra. Ja, era urblåsta forskallar, skrek godsherren åt dem. Vad har man någonsin hört talas om en oxe som åt upp en annan oxe? Kalla hit Ivan, det gjorde man. Har du stulit min oxe? Ja, det har jag, herrn. Och vad har du gjort av den? Jag har slaktat den. Huden tog jag till marknaden och köttet tänkte jag försörja far och mor min. Bravo, sa grotsherren. Här har du dina 100 rubel. Men stjäl nu min älsklingshingst som står bakom 3 dörrar och 6 lås. Lyckas du ska jag betala dig 200 rubel. Lyckas du inte ska du få 200 piskrapp. Jag vill gärna ge dem där piskrappen. Men hur ska han lyckas med det? Sent på kvällen smögs Ivan in i godsherrens hus. Han kom in i förstugan. Där fanns inte en själ. Han såg sig omkring och på en galge upptäckte han godsherrens kläder. Han tog rocken och mössan, satte dem på sig, klev ut på trappan och skrek med hög röst åt kuskarna och stallrängarna. Hallå där, mina kära vänner. Eller, de var inga kära vänner. Hallå där, mina vänner. Sadla genast min hälsklingshingst och led fram den till trappan. Kuskarna och stalldrängarna tog honom för godsherren, begav sig skyndsamt till stallet. Låste i en handvändning upp de 6 låsen, öppnade de 3 dörrarna och ledde fram den sadlade hingsten till trappan. Tjuven satte sig upp på den och smällde med piskan och innan de hann blinka var han borta. Nästa dag frågade godsherren, hur står det till med min älsklingshingst? Men den hade ju blivit stulen redan på kvällen. Man blev tvungen att skicka efter Ivan. Har du stulit min hingst? Ja, det har jag, herrn. Och vad har du gjort av den? Jag har sålt den till några köpmän. Tackar du din skapare för att det var jag själv som befallde dig att stjäla den. Här har du dina 200 rubel, men nu ska du röva bort den gammaltroende prästen. Det låter bra, det är ett bra skap. Den vill vi ha. Den får man mycket pengar för. Men herrn, vad är det för svårigheter du ålägger mig? Vill du ha 300 rubel? Som du vill, jag ska röva bort honom.
Och om du inte lyckas, det är ditt beslut. Gör som du behagar. Godsherren kallade till sig prästen. Se upp, sa han. Tillbringa hela natten med att bedja. Våga inte att sova. Vanka, tjuven, skryter med att han tänker stjäla dig. Den gamle blev dödsförskräckt. Hade inte en tanke på att sova utan satt i sin kammare och mumlade enveten på en bön. Vid själva midnattstimmen kom Ivan, tjuven. Ivan, ja, men Vanka tjuven var han kallad först, och sen blev Ivan, kom Ivan tjuven istället med en bastkorg och knackade på fönstret. Vem där? En ängel från himlen som är sänd att föra dig levande till paradiset. Kryp ner i korgen. Dum som han var, kröp prästen ner i korgen. Tjuven knöt in honom, lyfte upp honom på ryggen och bar honom till en klockstapel. Han bar och släpade, släpade och bar. Är vi framme snart? Frågade prästen. Du ska få ses. Först är vägen lång, men jämn. Men mot slutet blir den kort, men ojämn. Han släpade upp honom. Sedan släppte han honom ut för trappan. Den stackars prästen fick verkligen lida alla trappstegen som han fick känna av. Sa han, ingen hade rätt. Först var vägen visserligen lång men jämn, men den sista biten var kort men ack så ojämn. Inte hade jag en aning om att det fanns en sådan smärta på den andra sidan. Ha tålamod, du kommer bli räddad, svarade Ivan. Lyfte upp korgen och hängde upp den vid murens port. Ställde två tumtjocka björkspön bredvid och skrev på porten. Den som går förbi utan att slå tre gånger på korgen, den kommer bli lyst i bann. På så sätt blev var och en som gick förbi tvungen att slå tre gånger på korgen. Så kom godsherren. Vad är det för korg som hänger där? Han befallde att man skulle ta ner den och knyta upp den. Och man gjorde det och utkröp prästen. Hur har du hamnat här? Jag sa ju åt dig att ta dig i akt. Gjorde jag inte det? Jag tycker synd om dig för att man piskat dig med spön, men... Nej, det är mig det är synd om, för nu har jag förlorat 300 jävla rubel för ingen nytta, för din skull! Han löste det där. Tydligt.